Tjena, välkommen till Övrigt Glas, den svenska ölkanalen. Grälla skickar öl igen, eller det är ju hela tiden, det är samtidigt, det är samma batch. Ska vi dricka en Saison, en Wongraven. Jag hade inte riktigt koll på det där, jag har gjort min research väl. Jag har väldigt mycket text här, så jag har datorn här och jag kommer... jag ska läsa den stora texten efteråt, men ja, ni vet hur det funkar. Ska bli spännande. Saison, 31,70-90 på bolaget. Från Norge, hade inte gissat. Wongraven. Jag var alldeles för dåligt påläst med det här, men nu vet jag ju. Fruktig, kryddig smak med inslag av aprikoskryddor, lika ljust bröd, honung och apelsinskal. Ja. Jag har sköljt ur det. Det verkar vara lite vätska kvar där. Så. Saison. Belgisk variant om jag har tolkat allting rätt. Snygg gul färg. Tätt vitt skum. Inte så bubbligt så, men väldigt mycket så. Lite fräscht, men ingen jättetydlig arom som kommer fram. Nej, lite friskt vill jag bara säga. Jag har inget jättetydligt. Friskt och fräscht luktar det. Vi smakar. Jag har massor med text. Hej. Lite kryddig. Lite belgisk. Balanserad. Lagom kall. Det kan inte någon annan rå för än jag. Balanserad. God. Fräsch. Trevlig. Bra saison. Ett, det var länge sedan jag drack någon saison. För det är en liten svår stil. Man kan göra en saison och så kan man ha lite som man vill. Men nej, det var trevligt. Balanserad och enkel. Och vad sa vi? 7%. Det känns inte på världskartan. Det kunde ha varit en 4% där. Men väldigt smakrik. God! I utgivningen av Wongraven Saison har Sigurd allierat sig med den... Det står på norska. Han är ju norsk tydligen. Eller från... med bryggmästaren Kjetil Jikun. I första omgången bryggdes alltså ölet på Jikuns mikrobryggeri på Kreta. Just det, det var en kollab med kretianskt. Det var därför. Wongraven Saison är torrt, friskt, fruktigt, lätt kryddigt. Jag tittar på fusklappen som ni förstår. Med ett lätt kryddperperg. Kryddpeppar. Ja, kanske. Ölet är lagat på pilsnermalt, havremalt, ljus karamellmalt, små komplexa bobler. Ja, kul bobler. Ja, det är kul med norska. Apelsinskal. Och relativt hög alkohol. Men den känns inte. Frisk och lättdrucken. Ja, stämmer. Komplex, intressant smakupplevelse. Stämmer också, men apelsinskal. Det tycker jag inte. Fräschör, möjligtvis lite citrus, men inte någon annan. 35 IBU, rimligt. 3,6, antrappsnittet 5234 ratings när jag researchade för ett tag sedan. Kontrakt bryggs i Akershus, den kollab med någon grekisk. Ja, det sa jag ju där, ja. Just det. Välgjord ön för säsong från Sigurd Wongraven. Okej. Och på tillfälliga ölsortimentet. Sen har jag en väldigt lång text om den här. Jag byter sida. Men vad sa jag? Jag checkar in den först, så behöver ni inte lyssna om ni inte vill. 3,6, 5000 ratings. Jag kommer komma högre. Länge sedan jag drack en saison. Och saison kan vara spretigt och lite pretto och sådär. Men den här är väldigt balanserad och stilren. Och 7% känns inte, och den är fräsch. Och allting finns. Jag är jättenöjd med den här. Det är inte en femma, obviously. Men den är jättegod. Kan jag säga 4,5?
kanske inte riktigt. Men jag säger 4,4 då. Undrar om jag ens har gjort det om en size om tidigare. Den där tyckte jag väldigt mycket om. Men! Ska vi läsa lite då? Byter sida här. Vångrövens size om som lanserades 29 september 2023. Här har vacker, vacker ljusgyllene färg, det stämde ju. Doften finner man sotar citrus, aprikonskal, kryddnejlika, ljusbröder. Så har de där också, jag tyckte. En fläkt av torkad blomma. Okej. Okay. Smaken är fruktig, kryddig, generös fyllighet men ändå elegant och fräsch. Ja, kvardröjande eftersmak men lätt delikat bäskefinishen som ger fräschör och balans. Ja, faktiskt skapligt. Saison avgynnes perfekt på egen hand. En fräsch ölstil som fantasist i gränser. Prova kryddig asiatisk mat, griller, ja, det, eller boliga bäs. Absolut, den här passar till väldigt mycket mat. Allround matdricka, absolut. Om du inte bara vill ha en lager för vätskans skull, då är den här lite roligare, helt klart. Håller med. Populär ölstil bland mikrobryggor, ja, för att alla mikrobryggor vill vara väldigt pretto och ha en egen speciell stil. Alltså. Men ja, det där säger vi inte högt. Ölstil med rötter i vallonsk, belgisk, bondgårdsöl. Måste vi läsa det här, det vet ni va? Traditionvis på vinter- och vårkanten, från sommaren för törstsläckare, alla säsongsarbetare, säsonger vid sammanhanget hög temperatur. Jäser vi, alltså då jäser vi 35, det var mer än vad jag visste. Okej, tillsammans med aromatiska gästen, mjölksyrebakterie och en stallig ton. Ja, ja men den var stalliga tonen vet jag, den brukar kunna komma. Den var inte alls så påtaglig den här. Smaksätts med exempelvis koriander, inte, den här har inte gjort det. Ingefära, stjärnan och citrusskal, så är det så. Wongraven Saison tillsätts torkat apelsinskal i slutet av kokningen. Det kommer inte fram. Vart var jag? Där. Sigurd Wongröven och Kjetil Gikun i samarbete. Wongröven säsong är frukten av ett samarbete mellan dem och grundade berömda norska mikrobryggeriet Nogne. Nogne, jag vet inte, jag har testat 7-8 därifrån och de har varit typ över 4,5 allihopa. Så otroligt bra ölbrygg de. Sigurd därifrån ligger bakom den här säsongen och han har ju kontraktsbryggt det på någonstans i Akershus om jag förstår det rätt. Det är inte någon överraskning. Ja, och han har kör vin och grejer också och han är med i black metal bandet Satyricon, så att så är det. Men och de väntar på att det kommer fler öl från det här från Wongraven då. Sigurd, vad sa vi? Sigurd Wongraven. Att det kommer fler. Och som sagt, vad det är kul. Jag skulle spela lite Satyricon nu då helt enkelt. Men det har jag inte gjort. Han är sångare och låtskrivare där helt enkelt. Så spännande. Jag tyckte den här var god. Jag satte som sagt var 4,4. Det är, jag vet inte. Jag måste kolla upp det här i efterhand. Det skulle kunna vara det högsta betyget jag satt på en sån som. Jag tror nästan där. För att den. Du får ofta en okej, okay, bra, hur du gör. Sen finns det så mycket som kan spreta. Det finns en sån bred stil, det är därför alla vill göra den. Supertrevligt, det här var jag jävligt nöjd med. Nu ska jag gå och spela lite Satyricon. Tja! Thank you.